viktigt. Vad var det? Jävlar! Det där var... Nej, det blev hemifrån. Hallå, hallå! Kolla här då! Det måste ju vara från familjen, tänkte vi. Jag ville prata om det. Så det vart hysteri. Alltså när Peter kommer in med en stor säck och säger att vi har fått post, så jag hoppar ju nästan i taket. Jaha, det var väl en skaplig liten present nu på med bemärkelsebarnet, va? Och alla får. Det här vill jag väl inte öppna. Jag kommer inte göra det. Då är det jag. Då åker jag hem. Johanna. Kom upp till toppen. Det ska bli helt gott. Oh, ja, det är som du säger, kan jag säga. Det var nog Polly i den där. Ja, jag är helt övertygad. Direkt när jag får mitt kuvert så känner jag att det är någonting i det. Och jag känner på en gång att det ligger Polly i mitt kuvert. Och jag bara hoppar av lycka. Jag har pratat och längtat efter det så mycket här inne. Den här vägen. Åh, oh, gud! Det här måste ju vara svårt. Har du det? Och ostbågen. Jag vill inte heller. Jag dör. Jag öppnade mitt brev i bordet. Och såg en teckning från mina barn. Sen kunde jag inte läsa brevet där. Jag fick gå in i storbondstugan. Shit, så stora de har blivit. Jag kände knappt igen dem. Poppy pratar om dig varje dag och saknar dig jättemycket. Hon tror att du är på Kolmården. Trots att vi varje gång säger att du är på en bondgård. Jag har aldrig någonsin varit borta så här länge från min familj alltså. Och så kommer det här brevet. Det bara sköljde över mig som något så här... Vad fan har hänt? Vad gör jag här typ? Men... Jag blev glad också, för jag vill ju veta hur de mår och sådär. Så det var lite blandade känslor, skulle jag säga. Vilken födelsedag, jag önskade mig brev. Ja, vad sjukt. Åh, oh, fy fan. Oh. Jag har aldrig sett dem dö, och jag kan inte vara med. Oh, jag gick henne så här vis. Jag gråter. Du håller på. Jag var inte med på dopet. Åh, fy. Jag missade ju att Alex skulle döpa sin son och det var jag inte med på. Alltså, farmor är inte med på dop. Sen skrev min dotter för barn nu i slutet på juli. Och jag är inte hemma liksom första gången jag blir mormor. Så jag gör stora uppoffringar. Vi saknar dig jättemycket, mamma. Och det är tomt utan dig här hemma. Mm. Du är verkligen en riktig krigare. Och vi är så stolta över hur du har långt har tagit dig. Försök att inte tänka på oss här hemma, för vi klarar oss, det vet du. Mm. Kämpa på sista tiden nu. Fast det var så skönt. Det var så skönt att veta liksom att de, alltså man har fått bilder och man vet att de mår bra liksom. Så det var ändå jätteskönt att få veta det. Och sen att man, att de peppar en liksom och var kvar och liksom är klara hos mamma och så där. Att man är en krigare. Ja. I vår familj brukar inte skriva så mycket brev för annat. Du får säga,
Fredrik Andersson, Grästorp. Så jag kan inte lämna. Det säger punktform också, det är inte så här brev. Lite info vad som har hänt här hemma. Du får gå lite längre och hämta pizza. Det närmaste har brunnit ner. Jävlar, det har brunnit ner en stor pizzeria här hemma. De har tagit kort på oss. Så har du skrivit ut. Fan, det går ju inte. Och så kolla här, det här lilla, och så bara pizzan, den har brunt ner. Fy fan, jag älskar dina föräldrar. Det var en stor sak som de ville berätta. Vi saknar dig men vill absolut inte ha hem dig förrän du har blivit årets farmare. Vi vet att du har ett lion in your heart, so it's time to come home, not come home, ja. Kramar från hela familjen och släkten. Ja, mammi.